Hej, vi kommer från Fribergaskolan och har funderat på hur man kan utveckla permobilen för utomhusaktiviteter. Behovet som permobilen behöver är att den måste vara anpassad för en lättare vardag, mer rörlig utomhus för aktiviteter och behöver vara anpassad för att användas inomhus. Vi vill att permobilen ska ha samma funktioner som människokroppen. Vi vill att den ska ha tillgång till att vända sig upp och ner, åt sidan och att kunna röra sig långsamt och snabbt. Det är viktigt att permobilen ska kunna ta sig fram smidigt och att det inte ska bli något större problem. Därför har vi tänkt oss att istället för att ha hjul så ska man ha bandaggregat. Ungefär samma band som snöskotrar har, fast fyra små istället för två stora. Vi vill ha bandaggregaten i hållbart gummi för att det vanliga metall kan förstöra golvet inomhus. Vi tycker att det är mycket smidigt att använda bandaggregat då det funkar i alla väder. Som sagt vill vi att man ska kunna ta sig fram smidigt både på sommaren och vintern. Därför valde vi att byta ut hjulen till bandaggregat för att man lättare ska kunna ta sig fram på till exempel snö och isen. Det som är bra med bandaggregat är också att man kan använda det till alla årstider. På vintern vill vi ha bandaggregat med räfflat aggregat för att man ska kunna greppa tag i till exempel isen. Materialet är fortfarande hård gummi. På sommaren vill vi ha bandaggregat med mindre räfflade band, både för att man inte ska förstöra golvet inomhus, men också för att räfflade aggregat är inte lika bra användbara på sommaren. Vi hade tänkt att man nu kan byta ut bandaggregaten lätt inför alla årstider och att man bara behöver en permobil som har använts året om. Vi tycker att det är mycket smidigare att använda bandaggregat, delvis för att man kommer kunna ta sig till ställen som man inte skulle kunna ta sig med hjul, som till exempel på snö och is. Nu kan man vara med och ha snökrig, men också gå på långa promenader på sommaren utan problem. Den största nackdelen med bandaggregat är att du behöver mer underhåll, för det kan hända att man behöver byta banden och det kommer kräva en starkare motor. Tack för oss! Elias, Cecilia, Didrik, Sofia.